De får inte klippa band på företagsmässorna, men det innebär faktiskt att ta ansvar, och det hoppas jag att du ska göra. Tack, replik, Annie. Tack så mycket, Herr Lööf. Jag är väldigt stolt som centerpartist när jag diskuterar miljö- och klimatpolitik. Under den här tiden så har vindkraften femdubblats i Sverige.